Där har du, kolla. Där springer den. En glansig sak. Bra. Så om det ser ut att kunna vara lite fuktig inuti och ganska torr på ytan, då är det bra stuff. Skulle man ha i det bara här? Ja, jag tror det. Den var inte så livlig. Nej, den ser ju ska helt... vi ropa på den? Ja. Ska vi se. Nu har vi en till dyngbagge här. Podius rufipes aftondyngbaggen. Alltså nästan alla arter går på kospillning. Därför att det är, kospillning är en blandning av bakterier och lite fibrer. Och det som är viktigt att förstå är att de här vuxna dyngbaggarna, fast de har käkar, så är de där käkarna ganska mjuka. Så de tuggar egentligen inte på spillningen, utan de slickar på den. Och det de slickar i sig är de minsta partiklarna, alltså bakterier. Det här är bara en av exkursionerna på kursen. Studenterna har fått se många miljöer som är rika på insekter. Se hur de här blomsterängarna, hur gott om insekter det finns där. Och även i gammal död ved, vilka olika typer man hittar på olika ställen. Och så även hittat lite arter som jag inte har sett förut också. Ja, och nu är vi dynga då. Ja, nu är vi dynga. Vi sa just det. Det är rätt häftigt att titta, man tror inte sina ögon när man ser, åh vilken fin liten skalbagge. Då får man tänka bort var man hittar den någonstans. Men, vilken är den coolaste insekten de har sett på kursen? Den stora sumpviven till exempel heter den på, Lixus paraplecticus hittar vi på Sprängört nere vid Dalbyviken. Det är ett jätteroligt fynd. Jag har sett så mycket, vad kan det vara? Ja, vi kollade precis på kärrgräshoppan, den tyckte jag var väldigt fin i alla fall, häftig så. Ja.